Och då är det fortsatt förhör med Mohammed Hassam och det är åklagaren som ställer frågor. Varsågod. Får jag bara säga, nu kom den upp här. Vi såg inte skärmen först här. Ja. Varsågod åklagaren. Så, ja, tack. Ja, Sam, när vi bröt för dagen igår så pratade vi om den 6 december. Då hade vi börjat prata om dagen som du blev gripen. Men jag tänker att innan vi går vidare med den 6 december så ska jag återanknyta till den här betalningen av parkeringen. Mm. För den här röda Volvon nu, 790. Som just då parkerades på en Hårdsväg natten mellan den 5 och 6. Då när du sover hos din släkting. Du berättade ju att någon bad dig fixa med den här parkeringsavgiften, så fattar jag det. Mm. Jag frågar igen, vill du berätta vem var som bad dig om det? Ja, jag tycker så här. Jag har redan förklarat min delaktighet i detta, vad jag har gjort och vad jag inte har gjort. Så jag känner att jag väljer att inte svara på några fler frågor. Jag har förklarat min delaktighet i detta helt enkelt. Personen som bad dig om det... Hur hände det? Var ni tillsammans? Eller var det via telefon? Eller var det på annat sätt som du ombads att göra detta? Jag har ingen kommentar till det, åklagaren. Mm. Kan man göra så bara, Mohammed, att vill du inte svara eller tycker att du inte vill svara så säg bara ingen kommentar. Så. Absolut. Mm. Åklagaren har... Jag kan säga till alla, åklagaren har ju rätt att ställa frågor, sen väljer ni om ni vill svara eller inte liksom på det. Absolut. Men den som bad om detta, är det en person som du har hängt med i lägenheten på Hårdsväg 10? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Så du berättade att du vaknade som sagt hos en släkting på Rosengård, där den 6 december. Jag vet inte, vi pratade väl lite om vad du hade gjort där innan du kom till lägenheten. Vill du säga någonting om vad du gör innan 18-20-tiden när du kommer till lägenheten? Ja, jag har inte gjort något specifikt, åklagaren. Det var inget speciellt. Vad innebär inget speciellt? Ja, jag har varit med min släkting hemma hos honom. Sen varit ute på Rosengård, alltså på området där. Men ja, inget speciellt så alltså. Inget, ja. Det var mitt under en pandemi, åklagaren. Det fanns inte så mycket man kunde göra, så... Vill du berätta vad din släkting heter som ju skulle kunna bekräfta dina uppgifter? Ingen kommentar. Nej, jag vill inte blanda in honom i detta. Han har ingenting med det att göra. Tycker jag i alla fall. För han, eller hon, eller vem det är ju inte misstänkt för att ha gjort något brottsligt. Bara att låta dig sova där. Varför vill du inte ge namnet? Jag känner att jag inte vill blanda in den här personen i det här. Så jag väljer att inte kommentera det. Så ja, ingen kommentar. Mm. Och sen, hur kommer du till lägenheten på Hårdsväg? Hur tar du dig dit? Nej, men jag är ju redan på Rosengård, så jag promenerar dit. Jag är ju i närheten där han bor. Är du ensam när du promenerar dit? Jag är ensam när jag promenerar dit, stämmer. Och hur kommer du in i trappuppgången? Jag ringer ju på porttelefonen. Och vem är det som svarar? Det är ju den killen som var i lägenheten när jag kom upp dit. Vapenkillen, kan vi kalla personen? Du vill inte namnge? Nej. Är det en man? Ingen kommentar. Är det bara vapenkillen som befinner sig i lägenheten då, 18-20-tiden? När jag kommer till lägenheten så är det bara den killen där, ingen annan. Mm. Vad gör han där då? Ja, han är ju där. Jag vet inte vad han gör. Nej. Vad hittar ni på då? Ja, inget speciellt. Jag kommer upp dit. Jag gör det jag skulle göra när jag kom dit. Röker cannabis som sagt. Ja, alltså inget speciellt. Han var där redan, så jag vet inte vad han gjorde där. Det var ingenting jag frågade honom heller. Vilket rum var du i? Jag var bara i vardagsrummet. Bara i vardagsrummet? Yes. Och i toaletten. Vad gjorde du på toaletten? Jag kissade. Kissade du? Yes. Mm. Bytte du kalsonger? Nej, jag bytte inte kalsonger. Hur hamnade ditt DNA på kalsonger på golvet i badrummet? Ja, de kalsongerna har jag antagligen haft på mig om mitt DNA finns där. Då har jag tagit av mig dem vid ett annat tillfälle. När det har varit det minns jag inte, åklagaren. Jag minns inte mina kalsongbyten. Varför tar du av dig kalsonger i en lägenhet som du går till för att röka cannabis? Jag har ju väl som sagt velat byta om i lägenheten. Som sagt. I vilket... Jag vet ju om att det alltid varit... jag har ju sett att det har varit nya kalsonger alltså, i förpackning och så. Så ja, jag tar för mig. Jag tar på mig nya kalsonger. Okej. Okay. Så nya kalsonger, nya tandborstar. Är det någonting annat i lägenheten som man kan ta för sig av?
Ja, mat. Mm. Okej. Okay. Har du ätit där? Jag har ätit där, jag sen. Mm. Okej. Okay. När du kommer till lägenheten den 6, vad har du med dig? Jag har med mig cannabis, eget bruk, inget annat. Inget annat? Nej. Okej. Okay. Så när du kommer till lägenheten, bara vapenkillen, Elmo Grabbi, hur var de här, var han där? Du får ställa den frågan till Elmo Grabbi och Klaren. Jag har ingen kommentar till det. Okej. Okay. Om det stämmer som du säger att du kommer vid 18-20-tiden så går det ungefär en halvtimme innan du spelar in den här filmen. Vad händer? Det stämmer inte. Timestampen är ju 18-28 på den filmen. Så det är ju 10 minuter där. Ja, just det. Jag tänkte 48. Yes. Ja, sorry. Men berätta vad som händer när du kommer in i vardagsrummet, vad du ser och vad du gör. Nej, men jag kommer in som vanligt, sätter mig ner. Och det var ju då jag såg vapnen. De låg ju väldigt öppet, så det var ju helt omöjligt att missa dem. Mm. Vem som helst som hade kommit in i lägenheten vid den tiden hade sett vapnen. Det är helt omöjligt att missa de här vapnen. Så jag blev nyfiken. Ja. Och det var då jag började filma. Är du nyfiken på vapen överlag, eller? Nej, det skulle jag inte påstå. Nej. Jag har lika mycket intresse för vapen som jag har för bilar, fotboll. Jag har inget speciellt intresse för vapen, nej. Men jag ser ju inte vapen varje dag, så det är klart jag blir nyfiken. Har du gjort sökningar på din telefon på vapen? Inget som jag minns på rak arm, men jag söker på allt möjligt med min mobil, jag vet inte. Om man tittar på sidan 1072 så har du gjort sökningar där som är... påstås vara vapenrelaterade. 45 ACP. Sökt den 5 november. Har du gjort den sökningen? Åklagaren, jag minns inte de här specifika sökningarna. Jag vet inte. Men jag kan säga så här. Jag söker på allt möjligt med min mobil. Så. Nej, en sökning. De här specifika sökningarna, de minns jag inte som sagt. Jag vet inte om det är jag som har gjort dem eller inte. Jag kan ha gjort dem, men jag minns inte. P10C, har du sökt på det? Det är som jag sa tidigare, åklagaren. Jag minns inte de här specifika sökningarna. 556 mm semi-auto handguns for sale online. Nej, jag minns inte. Är det något du känner igen? Nej, ingenting jag känner igen. Vad är 45 ACP för dig? Vad är det för någonting? Nej, jag har inte bra koll på det faktiskt. Okej. Okay. Varför skulle du söka på det om du inte riktigt vet vad det är då? Det är som jag sa tidigare, åklagaren. Jag vet inte om det är jag som har sökt på det här. Det är ingenting jag minns. Jag vill inte säga att jag inte har gjort det. Har jag gjort det, då har jag gjort det. Men jag minns inte om jag har gjort det. Mm, okej. Okay. När utredaren söker på P10C så kommer du upp här. Mm. Vapen, vad tänker du om det? Jag tänker ingenting om det. Jag vet inte om det är jag som sökte eller inte. Det kommer upp vapen som är liknande ett av dem som fanns i lägenheten, en CZ. Det är inte exakt samma som kommer upp, men liknande. Vad tänker du om det? Ja, jag vet inte, åklagaren. Jag känner inte till vapen och modeller och såna här saker. Som sagt, har jag sökt på den här, då har jag gjort det. Jag vet inte när jag har gjort det, men jag minns inte de här specifika sakerna. Jag spelar mycket tv-spel, krigsspel och såna här saker. Och såna här vapen finns i de här spelen. Det kan ha varit att jag har sett någonting i en film eller ett spel som jag har sökt vidare på. Jag är en väldigt nyfiken person. Jag vet inte. Okej. Okay. Mm. Så du ser ju vapen där i lägenheten. Jag tror att du sa igår att du blev chockad. Ja. Yeah. Är det så? Ja. Yeah. Mm. Och hur agerade du när du såg de här vapnen? Nej, men jag blev nyfiken. Ingen speciell reaktion. Jag blev bara nyfiken. Det var då jag började filma. Pratade du med vapenkillen om de här vapnen? Varför de var där och om det var han så... Jag ställde inga frågor om vapnen, åklagaren. Jag vill inte blanda in mig i saker som jag inte har med att göra. Jag ställde inga frågor. Jag vill inte veta någonting, som sagt. Mm. Jag såg det jag såg. Jag kände att jag hade sett tillräckligt och för mycket. Jag tänkte inte så mycket på det. Jag var väldigt narkotikapåverkad där och då. Så man har ingen riktigt konsekvenstänkande och så. Nej, okej. Okay. Nu i efterhand så... Ja. Jag borde stanna på vapen. Mm. Det är lite lätt att vara efterklok också. Vem ser skjutvapnen då? Det är vapenkillens. Det är så du uppfattar det.
Nej, jag vet inte vems vapen det är, åklagaren. Jag kan inte kommentera det, jag vet inte. Ingen kommentar. Ett av de vapnen som påträffades i lägenheten påstår jag, och mycket talar för det, att det finns en film på det vapnet med en sån här text som det står 25K. Du vet vilken film jag pratar om då? Jag vet vilken film du menar, åklagaren, men just den vapnet som du nämner, den såg jag inte den dagen. Den var inte synlig. Jag såg det som låg öppet. Och det var ju då den här stora och det som låg runt om den och det andra på vitrinskåpet. Men när det gäller den pistolen, den såg jag aldrig. Både den och den andra, vad kallas det, ljuddämpare och ammunitionen, det såg jag inte. Men om vi pratar om filmen som vi kallar 25K. Den filmen påträffades ju dels i Elmer Grabis telefon som togs från honom. Den påträffades i din telefon. Berätta hur den filmen hamnade i din telefon. Nej, jag minns inte, åklagaren. Jag har ingen... Jag minns inte faktiskt. Jag kan ha sparat den från någonstans. Och, ja, jag vet inte. Det är många som använder min telefon. Vi använder varandras telefoner, åklagaren. Så. Det är ingen speciell film för mig, den här filmen. Det är en av många andra filmer i min mobil. Alltså, sådana här filmer, jag har inte tänkt så mycket på den. Det är fullt med sådana här filmer på sociala medier. Det är ingen nyhet. För mig var det bara en i mängden. Att det inte är någon speciell film för dig, innebär det att du får mycket filmer med vapen på, eller? Nej, det vill jag inte påstå. Nej. Jag bara säger att det finns väldigt många filmer liknande på sociala medier. Alltså, det är ingen nyhet. För mig var det bara en i mängden. Det var inte min uppfattning att pistolen fanns i lägenheten eller att den var filmat i lägenheten. Jag såg en video på en pistol. Allt annat i bakgrunden är ju helt ointressant. Man kollar ju på pistolen. Var du med när filmen spelades in? Nej, det var jag inte. Så, och IT-forensikern säger ju att den här filmen är skickad via Snapchat till din telefon. Stämmer du överens med din uppfattning att du har fått den via Snapchat? Jag minns inte åklagaren, men ja, jag kan inte svara på det. Jag vet inte. Har du sparat ner den särskilt i din kamera? Din kamerarulle? Åklagaren, jag vet inte hur den här filmen har hamnat. Jag kan ha sparat den från någonstans. Jag vet inte. Jag minns inte helt enkelt. Men jag uppfattar det som att du använder rätt mycket Snap. Du hade ju inte tillgång till telefonnätet, vanlig telefontrafik. Hur funkar Snap om du får en film som du vill ha kvar i telefonen? Hur gör du då med din telefon? Alltså, det finns ju en inställning på Snapchat att det sparas direkt in till telefonen. Och det kan ha varit så. Menar du att du har den inställningen? Att den finns? Nej, jag har så bra koll på mina inställningar i telefonen. Jag kan ha det. Men eftersom att den här var sparad på kameran så fanns den ju på ett ställe där, om man går in på sina bilder på telefonen, så fanns ju filmen där. Hur hamnade den där? Gjorde du något speciellt för att den skulle hamna där? Åklagaren, jag minns inte hur den här telefonen hamnade i min telefon. Jag kan inte svara på den frågan. Jag vet inte. Jag vet inte. Vem skickade den här filmen? Ingen kommentar. Vet du vem som skickade den? Ingen kommentar. Vad var syftet med att skicka den? Ingen kommentar. Skulle ni sälja vapen? Ingen kommentar. IT-forensiken säger att det är ett konto som heter Bilal Javist som har skickat den här. Och jag påstår att det tillhör Elmer Grabi, det kontot. Vad säger du om det? Ingen kommentar. Har Elmer Grabi skickat filmen till dig? Ingen kommentar. Vad betyder 25K för dig? Ingen kommentar. Jag påstår att det betyder 25 000. Vad säger du om det? Har du en annan uppfattning? Ingen kommentar. Återigen, har du någon slags uppfattning om varför de skickas just till dig? Ingen kommentar. Vad tycker du om att få vapenfilmer till din Snapchat? Ursäkta? Vad tycker du om att få vapenfilmer till din Snapchat? Är det okej för dig? Ingen kommentar. Och så har vi filmen som vi redan har pratat om, skjutvapnen, där du filmar dig själv. 18.28 är klockan, som sagt, precis som du själv sa. Hur länge har du varit i lägenheten då? Ja, jag kom ju dit runt 18.20, jag vet inte exakt när jag kom dit, jag kan inte svara på rakan. Men jag kom en stund innan jag filmade det. När det var exakt, det kan jag inte svara på, jag vet inte exakt. Okej. Det spelas en låt där, Spotify, och enligt IT-protokollet så ska den heta Jungle. Är det så? Ja, det stämmer bra. Varför sätter du på den filmen, den låten när du filmar?
Nej, jag skulle säga att jag sett det specifikt den låten. Det är en låt bara. Ja. Mm. Okej. Okay. Varför filmar du dig själv också? Du filmar dig själv och vapnen. Jag har ingen bra förklaring till varför jag gjorde den här filmen. Och jag var väldigt narkotikapåverkad där och då. Jag vet inte varför jag gjorde den här filmen. Ja. Den här vapenkillen, var han medveten om att du filmade hans vapen? Eller om det nu är hans vapen, men att du filmade vapnen? Ingen kommentar. Ingen kommentar? Mm. Okej, varför ingen kommentar till det? Ja, det är ingenting jag vill kommentera. Nej, okej. Okay. Under den här tiden, precis när du spelar in den här filmen 1828, så är det ju medlanden i väldigt nära anslutning till filmen som skickas på den här signaltelefonen. Är det någon i lägenheten som hanterar någon telefon? Är det något du lägger märke till? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Du lägger ju ändå inte vapenkillen. Kan du inte bara säga om det används någon telefon? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Okej. Okay. Mm. Sen så säger du att du har sagt att du blir chockad när du ser de här vapnen. Jag fattar det som att inget du förväntar dig att se i den här lägenheten. Mm. Och jag fattar det som att det är därför du lämnar sen också. För att du tycker det är obekvämt i lägenheten med vapnen och så. Har jag uppfattat dig rätt eller ska du rätta mig? Nej, du har uppfattat mig rätt. Jag vill inte blanda in mig mer i den miljön så att säga. Jag kände att jag vill bara gå därifrån. Men från det att du spelar in filmen så går det ju sen 2,5 timmar till det att du grips. Varför, du måste ju stanna kvar ändå drygt 2 timmar i lägenheten. Varför gör du det efter inspelningen? Alltså, åklagaren, jag var väldigt narkotikapåverkad. Jag vet inte om åklagaren vet det här, men när man är påverkad av cannabis, man har ingen klar tidsuppfattning. Så, alltså 2 timmar kändes som en halvtimme för mig. Ja, det gick väldigt snabbt helt enkelt. Vad gjorde du under den tiden? 2 timmar? Nej, men jag satt ju ner och rökte cannabis. Var då någonstans? I vardagsrummet. I soffan? Stämmer bra. I den soffan låg det den telefonen som kallas signal. Lade du märke till den telefonen? Ingen kommentar. Drack du någonting? Nej, jag drack någonting. Ja. Vad då för någonting? Jag minns inte vad det var, men jag drack något i alla fall. Mm. Ditt DNA finns på 2 läskburkar, 2 kolaburkar som står på bordet där. Vad säger du om det? Ja, då har jag druckit från de här kolaburken. Mm. Var det någon annan som drack från de burkarna? Ingen kommentar. Elmo Grabbi finns på en av burkarna som ditt DNA finns på. Där finns hans fingrar och en, om det var +2 eller +3 på DNA där. Vad tänker du om det? Ingen kommentar. Har ni delat en burkläsk? Ingen kommentar. Mm. Är det vid just det här tillfället den 6 december som du dricker ur läskburkarna eller har du gjort det tidigare? Är det vid något tidigare tillfälle? Nej, det måste ha varit under det tillfället. Okej. Okay. Mm. På filmen där, skjutvapenfilmen, så har du på dig en tröja, Adidas-tröja, tycker jag det ser ut som. Håller du med om att det är en Adidas-tröja? Jag håller med. Vems tröja är det? Jag vet inte vems tröja det är, men anledningen till att jag har på mig andra kläder i lägenheten sen att jag byter om. Som sagt, jag har gått i lägenheten och röker cannabis. Man sitter där, det blir väldigt rökigt när man är där. Och cannabislukten sätter sig i ens kläder som man har på sig. Och, jag vill inte gå ut därifrån och stinka cannabis så att säga. Så, det har hänt att jag har bytt om i lägenheten, det stämmer. Mm. För när du grips så har du ju andra byxor på dig och en annan tröja som det står RAW på. Mm. Ja, det stämmer mycket bra. Jag har bytt om i lägenheten. Vems kläder är det som du tar på dig? Ja, det är kläder som har varit i lägenheten. Jag har tagit kläder därifrån. Ja, men vem tillhör kläderna då? Ja, jag vet inte. Jag vet om att det alltid varit kläder lite överallt i den lägenheten. Är det bara att ta för sig då? Ja. Hur ofta har du bytt om i lägenheten? Ja, det var bara under det tillfället faktiskt. Mm. Byter du om varje gång du har rökt cannabis? Nej, det vill jag inte påstå. Men just den gången hade jag ju rökt. Det var väldigt... Alltså det är väldigt instinkt när man är i lägenheten. Det finns inget, alltså luftcirkulation. Lukten sätter ju sig i ens kläder som man har på sig helt enkelt. Hur ofta röker du cannabis vid den här tiden? Är det dagligen eller? Nej, det vill jag inte påstå. Varannan dag. Ja. Varannan dag?
Byter du kläder varenda gång du har rökt cannabis varannan dag? Nej, det gör jag inte åklagaren. Är jag utomhus så röker så byter jag såklart kläder utomhus. Men är jag inomhus och har tillgång till andra kläder, då byter jag om. Och var i lägenheten hittar du kläderna? Nej, men som jag säger åklagaren, det är ju kläder lite överallt i den lägenheten. Om jag frågar var? Nej, jag minns inte exakt var det var, men det måste ha varit, ja, där jag har sett antingen i vardagsrummet eller i hallen. Mm. Okej. Okay. Jag har kläder framme i vardagsrummet. Det brukar alltid vara kläder lite överallt i den lägenheten och klaren. Mm, okej. Okay. Mm. Men vad tänkte du göra sen? För det är inte dina kläder och de tillhör ju någon annan oavsett vem det är. Vad tänkte du göra sen då med dem? Nej, jag tänkte inte så mycket på det. Jag menar, den tror jag ett par byxor. Det är ju inte hela världen. Om någon frågar om dem, då lämnar jag tillbaka dem såklart. Mm. Är det så att ni tre som sitter här har haft någon slags gemensam vårdnad om kläder? Ingen kommentar. Adidas-tröjan som du spelar in filmen med. Jag påstår att man ser en del av den tröjan i den här filmen som är tagen av dig hos Kasut. Jag visar dig en liten del av en tröja där. Är det jag som har på mig den tröjan? Eller? Jag tror... Nej, du står ju vid fönstret på den här filmen. Du ser att det är du i Kasuts lägenhet. Och så skymtar en annan person och har sagt att jag tycker man ser Adidas-tröjan. Mm. Vem är det som har den tröjan på sig vid det tillfället? Ingen kommentar. Mm. Varför använder du Snap för att spela in filmen? Varför jag använder Snap? Mm. Ja, det är ju en app som jag använder väldigt ofta. Det är naturligt att jag börjar... Alltså jag har ju min mobil i handen hela tiden. Det är som en reflex att jag börjar filma någonting jag ser. Jag tänker man kan ju spela in även med sin kamera utan att använda Snap. Varför använder du Snap? Nej, åklagaren, det är en vanlig grej. Jag använder alltid Snapchat-kameran så att säga. Tänkte du skicka filmen till någon? Nej, det tänker jag inte faktiskt. Jag har ingen bra förklaring till varför jag gjorde den här filmen faktiskt. Jag vet inte varför jag gjorde den. Du säger att du blir chockad. Det är ju en bedömningsfråga. Min uppfattning är att du inte ser särskilt chockad ut på den här filmen. Hur menar du att du är på filmen? Jag är narkotikapåverkad på filmen. Mm. Som sagt, jag var väldigt nyfiken när jag såg det jag såg helt enkelt. Läsken som du har druckit ur, vem har fixat den till lägenheten? Ja, det är en bra fråga, åklagaren. Det kan jag inte svara på. Det har alltid varit, jag vet inte. Om du tänker att du kommer bara byta kläder i lägenheten, varför tar du inte med dina egna kläder? Ursäkta igen, vad sa du för det? Om du ska röka cannabis, du vet att det är instängt och du tänker att du kanske kan behöva byta kläder. Varför tar du inte med dina egna kläder? Det var inte planerat att jag skulle byta kläder, åklagaren. Det var i stunden. Jag var där, jag rökte, det blev väldigt rökigt. Jag kände att mina kläder stank cannabis. Jag vill inte gå hem till min familj eller spelar ingen roll var. Jag vill inte stinka cannabis när jag går ut från lägenheten. Mm. Och jag uppfattar det som att det är inte vid detta tillfället som du lägger kalsonger på golvet i badrummet. Nej, det är inte vid det tillfället. Nej. Kan du placera det tillfället i tiden? Nej, jag minns inte exakt, åklagaren. Jag lägger inte alla mina kalsongbyten på minnet. Jag vet inte. Mm. Ditt fingeravtryck fanns också på insidan av den vita byrån som, ja, i vardagsrummet, du vet vilken byrå jag pratar om. Stämmer. Insidan på en låda. Hur hamnar ditt finger där? Ja, jag har väl rört det insidan med min hand. Ja, och vad har syftet varit? Har du behövt öppna lådorna där i den vita byrån någon gång? Jag minns inte när det var faktiskt åklagaren, men ja, förmodligen. Mm. I det där bruna vitrinskåpet så påträffades det en telefon i en av de lådorna. Är det en telefon du känner till? Faktiskt inte, åklagaren. Jag vet inte hur min DNA har hamnat på den här telefonen. Men som sagt, jag fingeravtryck. Men... jag vet om att jag har letat i den här byrålådan kanske vid något tillfälle där jag letat efter laddare eller ja, lite vad som helst. Så har jag kanske rört den telefonen då. Mm. Okej. Okay. Men när det var, det minns jag inte exakt, åklagaren. Mm. Men det är som sagt, jag har rotat antagligen i byrålådan. Så.
Sen fattar jag det som att när det gäller DNA på väskan där automatkarbinen låg, så kan du inte förklara hur det hamnar på insidan vid öppningen där. Mm. Ja, jag minns inte faktiskt. Jag har ingen... jag vet inte hur mitt annat där. Men jag kan ju inte säga att jag inte har rört den. Har jag rört den väskan, då har det varit vid något tillfälle där det har varit vapen i den helt enkelt. Mm. Det hade jag ju kommit ihåg. Det hade varit helt omöjligt att missa det ju. Den är ju rätt så specifik i sitt utseende. Där är något nummer i grönt. Och så. Känner du igen väskan? Jag känner inte igen väskan. Och den här numret säger mig ingenting. Mm. För just det här att DNA finns på insidan. Tycker jag tyder på att du har hanterat väskan på något sätt. Att den inte kan ha hamnat där på något annat sätt. Vad säger du om det? Ja, det jag vet är om att jag har inte hanterat väskan den 6 december. Varken väskan, vapnen eller något annat. Jag rörde ingenting den 6 december. Det enda jag gjorde var att filma. Men har jag rört den väskan? Jag vet inte när det kan ha varit. Jag minns inte. Men är mitt DNA där, så har jag rört den vid något tillfälle helt enkelt. Men där det inte har varit vapen i den. Ja. Men när du har varit i lägenheten, då har jag varit att antal tillfällen i syfte att röka cannabis, hålla vatten och väska då, som du har lagt märke till? Jag har aldrig sett den väskan innan. Inte vad jag minns i alla fall. Som sagt, det är ingen, alltså, den här väskan säger mig ingenting. Alltså, det är en väska. Ja. Och det framgår ju av filmen där att när man jämför filmen med foton från lägenheten, att vapnen måste ju ha flyttats där, det har vi varit inne på. Mellan det att du filmar och det att polisen kommer dit. Du kanske har sagt det, men vem har flyttat vapnen? Som sagt, åklagaren, när jag filmade så gick jag in på toa. När jag kom ut igen så hade de här vapnen flyttats bort. Sen, vem det, som sagt, den killen var, det var den enda, det var bara jag och den killen i lägenheten. Så det är ju han som har flyttat dem helt enkelt. Men pratar ni någonting om det då? Jag pratar ingenting om vapnen, jag ställde inga frågor. Okej. Vad pratar ni om då? Nej, inget speciellt. Jag gick dit för att röka cannabis, såklart. Jag hade ingenting speciellt att säga. Medan du är i lägenheten... Ska vi se ett ögonblick bara, åklaren. Det går jättebra, absolut. Om det går bra för häktespersonal. Varsågod, åklaren. Medan du är i lägenheten, Assam, har du kontakt med någon av de tilltalade här? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Tittar man i din samtalslista från din telefon... Så framgår det där att klockan 20.33, 20.31, 20.24, 20.03, 20.03, det är de fyra. Så har din telefon kontakt med Kataps nummer. Och det är 23 sekunder, det är 26 sekunder, det är 26 sekunder, det är 9 sekunder. Pratar du med Katab när du är i lägenheten? Ingen kommentar. Varför ingen kommentar? Är det ingenting jag vill kommentera också? Okej. Men är det någon annan som hanterar din telefon i lägenheten än du? Nej, det är bara jag som hanterar min telefon. Men, ja. Så detta talar ju starkt för att du pratar med Katab. Det är tillräckligt långa samtal. Yes. Gör ni det? Jag har ingen kommentar till det. Vet du att han ska komma till lägenheten? Ingen kommentar. Har ni avtalat något? Ingen kommentar. Ungefär vid den här tiden, strax innan, så är ju Katab och handlar lite saker på ICA Maxi Ystadvägen som vi har ju kunnat utreda. Tandborstar, godis, tops och så. Känner du till att han är och handlar vid den här tiden? Ingen kommentar. Vem är sakerna ämnade för som han kommer med till lägenheten? Och kan du ställa den frågan till Katab? Är det något som du ska använda? Ingen kommentar. Har du bett honom att köpa någonting till dig? Ingen kommentar. 19.10. Också samtal. 18.43. 16.51. Samtal med Katab. 43 sekunder, 11 sekunder, 18 sekunder. Vad pratar ni om? Ingen kommentar.
Så när du lämnar lägenheten så har du ju gått då, med tanke på gripande tiden, ungefär 2,5 timme sedan det att du spelade in filmen. Är det någon mer som lämnar lägenheten samtidigt? Ingen kommentar. Ingen kommentar. Vi får se vad Elmer Grabi säger, men i vart fall Katab via sin försvarare har ju sagt att han lämnar lägenheten och att han lämnar den först. Så han verkar ju gå med på att han lämnar lägenheten. Är han med när du lämnar lägenheten? Jag har ingen kommentar. När kommer han till lägenheten? Ingen kommentar. När kommer Elmer Grabi? Du får ställa den frågan till Elmer Grabi och Katab och Klan. Mm. Men du pratar ju med en vapenkille. Och de enda som lämnar lägenheten är Katab, du och Elmer Grabi. Finns vapenkillen i den konstellationen där? Ingen kommentar. Finns det en fjärde person i så fall? Ingen kommentar. Vem är det? Ingen kommentar. Varför lämnar ni lägenheten? Ingen kommentar. Jag lämnade lägenheten för att jag skulle bort. Jag ville gå hem. Vad skulle du göra, sa du? Jag skulle hem. Till? Ja, till min lägenhet i Arlöv. Okej. Okay. På tal om den, Arlöv och Oxie. Ja. Om jag skulle åberopa Daniela Malmborg för att utreda om hon menar att ni har bott tillsammans där, vad skulle hon säga då, tror du? Ja, ni har hållit för med henne och hon har ju sagt att vi inte bor tillsammans ju. Mm. Varför har ni olika uppfattning där då? Jag har ju alltid sagt till min tjej att om någon frågar henne om vi två bor tillsammans, då ska hon säga nej. Det har jag sagt innan mitt gripande, innan allt detta här. Mm. Det behöver inte betyda att hon skulle säga så till polisen, men det är därför hon har den inställningen. Men det är där jag bor, det är där jag har varit innan mitt gripande, så att säga. Okej. Okej, det är möjligt att vi får utreda vad hon säger här i rätten sen. Jag har också sagt det här i mitt för. Jag har sagt till polisen att det är där jag har varit dagarna innan mitt gripande, och polisen har kunnat bekräfta det här genom att kolla kameror i trappan till lägenheten i Arlöv. Polisen har valt att inte göra det, jag vet inte varför, men faktum är att det är där jag har varit innan mitt gripande, det är där jag bodde, det är där jag bor. Mm. Och du har bott där några dagar i så fall, för du sa själv månadsskiftet november-december, är det så? Åklaren, jag flyttade dit i slutet på november, början på december. Det blir inte många dagar. Vad sa du? Det blir ju inte så många dagar, eller? Nej, det är inte så många dagar nu. Och 5-6 bodde du hos din släkting, är det så? Ja, bodde och bodde. Jag sov över hos min släkting. Ja, övernattade, ska jag säga. Mm. När du lämnar tillsammans med Katab och Elmer Grabi, så vad har du med dig då? Jag har ingen kommentar till det, åklagaren. Jag lämnar lägenheten. Jag kan svara på det. Mm. För det framgår ju av utredningen att du har en nyckel på dig som går till lägenheten. Stämmer. När hamnade den hos dig? Åklaren, jag minns inte riktigt hur den har hamnat med mig. Jag måste ha fått med mig den av misstag, den här nyckeln. Alltså jag hade ingen hemnyckel, en egen hemnyckel alltså till min lägenhet just den dagen. Så, ja, jag vet inte, jag måste ha fått med mig den av misstag när jag bytte om. Men det jag säger, jag låste aldrig dörren efter mig när jag gick ut. Den killen blev kvar i lägenheten. Jag visste inte ens att jag hade med mig nyckeln. Jag blev helt chockad när polisen hittade den på mig. Ja, och var hittade polisen den? Ja, den var ju på mig. I min ficka. Ja, men var? I någon ficka eller? I någon ficka, ja. Mm. Men om den har hamnat av misstag i någon ficka, hur gick det till? Okej, jag kan inte svara på den frågan. Jag måste ha fått med mig den av misstag. Jag vet inte hur den har hamnat i min ficka. Jag visste inte ens att jag hade den med mig. Det är det jag menar. Jag låste ju aldrig dörren efter. Men har du fått den från någon, eller har den legat någonstans och så har du råkat lägga den i din ficka? Eller? Precis. Den har legat någonstans när jag har bytat om. Som sagt, jag vet om att just den här nyckeln, det var ju bara en nyckel utan sån här... Alltså bara en nyckel, och jag vet om att jag har haft en likadan hemnyckel, alltså med bara en nyckel. Så ja, jag måste ha kanske tänkt att det är min egen nyckel. För jag vet om att jag hade ingen hemnyckel den dagen, jag, som sagt. Men är din uppfattning att när ni lämnar lägenheten, eller du i vart fall, så låses inte dörren, eller? Nej, jag låste aldrig dörren efter mig, åklagaren. Är det någon annan som låser? Ja, åklagaren, killen blev kvar i lägenheten. Vapenkillen? Yes. Mm. Okej. Okay. Så du vill inte riktigt säga vem du lämnar med, och så har jag påstått att det är Melmo, Grabi och Katab. Men det är inte tänkt att ni ska göra någonting tillsammans då? Jag har ingen kommentar till det.
Jag påstår att ni var på väg mot en bil, alltså den röda Volvon, att ni skulle dit till den. Vad säger du om den? Jag har ingen kommentar till det. Ingen kommentar? Nej. Okej. Okay. För du inser att det är inte samma sak som att säga nej, så var det inte. Och säga ingen kommentar. Jag har svarat på din fråga. Det är att säga varken ja eller nej. Det är du med på. Ja. Ingen kommentar. Huska tab så hittades bilnyckeln till den röda Volvon. Brukar han använda den eller? Vem brukar använda den? Ja, du får ställa den frågan till Katab-åklaren. Jag har ingen kommentar till det. Mm. Som sagt, vi pratade om telefonen som fanns i, som hittades i soffan där du själv säger att du satt. Och det var ju där läskbokarna fanns vid bordet där. Den kallas ju signaltelefonen. Och jag har redan varit inne på det, men vad vet du om den? Ingen kommentar. Har du använt den? Ingen kommentar. Har du sett någon använda den? Ingen kommentar. Den används ju precis då när du spelar in filmen till exempel. Är det något du lägger märke till? Ingen kommentar. Vet du vem som har använt den? Ingen kommentar. Vi ska inte prata så mycket om innehållet där eftersom att du säger att du känner inte till någonting om telefonen. Men något mellan tänkte jag ställa någon fråga kring. Där är en konversation mellan Sami Amin. Det är namnet förresten. Användarkontot är döpt till Sami Amin. Är något namn som du känner till? Ingen kommentar. Där finns ett meddelande från Sami Amin den 6 december, ja. 16:27, finns det 100 näsa i Dekobror? Vad betyder 100 näsa för dig? Ingen kommentar. Vilken sida är vi nu på, åklaren? Ja. 46. Vilken sida är vi på? Vi är på sidan 11:46. 11:46, yes. 11:46. 100 näsa, vad betyder det? Ingen kommentar. DK? Ingen kommentar. Sen så finns det en... konversation... som kallas 100... Hur är din engelska förresten? Är du bra på engelska? Ja, jag är bra på engelska. Kan du skriva engelska? Ja, det kan jag. Där är ett meddelande det som jag tänkte också fråga dig om på sidan 11:50. Vi ser 18:23 har jag skrivit att det är. 18:23, så det är inte många minuter innan du spelar in din film i vardagsrummet. Då skriver Sami Amin så här. Bror, han är inte med mig. Nu, killen kommer snart. Han svarar på frågan. Någon ska komma snart och klockan är 18:23. Har du kommit? Är du i lägenheten då? Eller ska du komma? Nej, jag har ingen kommentar till det, men jag är antagligen i lägenheten vid 18... 23, du säger att du kommer dit vid 18:20. Jag kan inte säga exakt om jag varit där, men jag har antagligen varit där. Men när den här personen som måste befinna sig i lägenheten skriver det här klockan 18:23, bror, han är inte med mig, vem kan han syfta på? Ingen kommentar. Han kommer snart, vem är det som ska komma snart? Ingen kommentar. Är det du? Ingen kommentar. Är det Katab? Ingen kommentar. Mm. På sidan 11:51 så är det också en konversation med någon som är inlagd som Limon. Där är ju mellan 18:27:40 18:29:55 och här emellan spelar du in din film. Mellan de två meddelandena. Vilket jag menar innebär att någon hanterar i signaltelefonen, ja, när du spelar in din film i princip. Vem är det? Ingen kommentar. Mm.
Men är det någon i vardagsrummet när du spelar in en film? Ingen kommentar. Primecrime.se. Det är ju några inlagda kontakter i signaltelefonen som har kunnat identifieras eller kopplas till person. Alexander Malik har vi redan pratat om. Det är ingen du vet, känner till. Så var det, va? Jag har ingen kommentar. Igår hade du en kommentar och sa att du hade aldrig hört talas om hans namn förrän utredningen kom. Ja, det stämmer. Jag sa så igår. Gäller det fortfarande? Ja, det gäller fortfarande. Det finns två inlagda alias som vi anser vi kan koppla till Imad Al-Surai. Vet vem han är? Ingen kommentar. Mm. Där finns en konversation som är döpt till Stash, som handlar om att man verkar planera någon slags grovt våldsbrott riktat mot personer som bor på Scandic Hotel Triangeln. Känner du till någonting om den konversationen? Ingen kommentar. Det har då kunnat konstateras att under den perioden så bor där intressanta individer på Scandic Hotel, bland annat en person som heter Paco Bakir. Känner du honom? Ingen kommentar. Känner Elmo Grabi honom? Ingen kommentar. Katab? Ingen kommentar. Känner du till någonting om någon konflikt? Ingen kommentar. Shahen Samir i Bora också, vet vem det är? Ingen kommentar. Så, då tänker jag att avslutningsvis så ska vi titta lite på dina polisförhör. Jag tänker att jag får gå igenom lite. Jag ska inte tjata för mycket kring dem, men lite som jag menar avviker då från vad du berättar idag. Så jag tänker att vi tar det kronologiskt och i ett sammanhang. Om det går bra att jag läser och sånt som jag tycker avviker. Absolut. Bara det sånt som avviker. Ja. Så absolut. Det tror jag kommer vara rätt tydligt här. Ja. Du hörs ju första gången den 7 december. Har du hunnit bli då? Klockan är 01:11. Och då ska det ju sägas att då har du ju ingen försvarare med dig. Men jag får ju ändå lov att läsa det förhöret. Och min uppfattning är att du, det är inte många frågor, men du svarar lite på frågor. Har du själv en uppfattning om vad du ger för uppgifter vid det första förhöret? Åklagaren, under det förhöret jag var som sagt väldigt skärrad över situationen. Jag var rädd. Jag har aldrig blivit inblandad eller misstänkt för sådana här saker tidigare. Så jag var väldigt rädd helt enkelt. Jag visste inte vad jag sa. Jag ville inte bara blanda in mig i saker som jag inte har med att göra helt enkelt. Mm. Okej. Jag läser lite från det så att vi får en uppfattning om vad du säger. Det börjar med på sidan 2905 att du får lov att berätta fritt. Då tänkte jag bara läsa den första meningen där. Mohammed säger att han inte vet vad polisen pratar om. Han har inte varit i närheten av vapen, sprängmedel eller liknande. Och i och med att du har filmat dig tillsammans med vapen några timmar innan där så, och du berättar det ju själv, så avviker det ju, tycker jag. Varför berättar du inte här om att du har varit i lägenheten och vad du har sett där och så? Ja, som jag sa, Clara, jag var väldigt skärrad, jag var väldigt rädd under det förhöret. Jag visste inte vad jag sa, jag ville inte blanda in mig i saker som jag inte har med att göra. Men under mitt nästa förhör så valde jag att berätta om min delaktighet i detta helt enkelt. Mm. Och när du berättar idag så berättar du att du skulle lämna själv och sen skulle du göra någonting med de andra, så ser du inga kommentarer och så det är inte helt utrett vad du menar att du skulle göra egentligen när du lämnar lägenheten. Men här i ditt förhör så pratar du lite om det. Vad gjorde du under måndagskvällen i frågan på sidan 2906 överst? Mohammed säger att han inte har något minne. Strax innan polisen grep honom så var han på väg för att käka på andra sidan vägen på Bennets väg. Mohammed var med två vänner som han inte vill namnge. Han säger att ni skulle gå och käka. Eller har du någon... Har du sagt så? Kan jag fråga först? Nej, jag har sagt så, ja, det stämmer. Men det är just det jag sa, det stämmer inte. Som jag sa, jag var väldigt rädd, jag var väldigt skärrad. Jag ville inte blanda in mig. Jag var väldigt rädd över själva situationen. Jag visste inte vad jag sa helt enkelt. Varför säger du att du skulle käka då? Ja. Eller ni? Jag sa inte att vi skulle käka, det sa jag inte. Jag sa att jag skulle käka. Men som sagt, det där stämmer inte helt enkelt. Och jag rättar ju till det sen i mitt nästa förhör. Jag sa att det där stämmer inte det jag sa i just det förhöret.
Ja, jag ljög helt enkelt. Jag var väldigt rädd över själva situationen. Men det här att du var med två vänner som han inte vill namnge, är det också ljug att du var med två vänner? Alltså Åklan, jag blev ju gripen med två andra på Bennets väg. Det är ett faktum. Det var det jag sa. Det är ett faktum, ja. Mm. Det var det jag sa. Mohammed tillfrågas vad han och vännerna gjort tidigare under kvällen. Mohammed säger att han var hemma på Granviksgatan 6. Och nu säger du att du sov hos en släkting och var på Rosengård. Varför säger du att du var hemma på Granviksgatan 6? Åklan, jag har redan rättat till det. Jag sa att det där stämmer inte under mitt nästa för. Sen varför jag sa Granviksgatan? Jag säger ju den adressen. Det är ju min adress. Det är där jag är skriven på. Så jag säger ju den adressen om någon frågar var jag bor och så ju. Och sen läser jag lite till. Mohammed ombeds redogör för hur han tog sig till Hortsväg. Mohammed säger att han åkte taxi. Han minns inte tiden han tog taxi hemifrån. Han tror han åkte med taxiblock 59. Han är inte säker. Han bokade taxin via någon app som heter Taxi 59. Mohammed blev avsläppt på Västra Kattarpsvägen. Han minns inte vilken tid. Tillfrågas vad han gjorde när han blev släppt av taxin. Säger att han promenerade in på Bennets väg in mot vårdcentralen. Mohammed säger att han tror att taxikillen körde honom svart. Detta eftersom taxichauffören hade två beställningar samtidigt. I bilen var det chauffören och Mohammed. Är detta ljug? Det där är lögn, åklagaren. Det har jag också sagt i mitt nästa för. Jag sa att det där stämmer. Polisen har ju frågat mig, stämmer det med taxin? Jag sa ju nej, det stämmer inte helt enkelt. Mm. Okej. Okay. Mm. Det har jag redan förklarat och det vet ju åklagaren också om ju. Lite längre ner så får du frågan. Mohammed tillfrågas vad som hände mellan taxin och polisen. Mohammed säger att de skulle hoppa in i en bil för att köra och käka någonstans. De skulle antingen käka på stället på Bennets väg eller så skulle de köra iväg och käka någon annanstans. Är detta ljug? Ja, det stämmer lite, åklagaren. Det har jag redan förklarat i mitt nästa för, vilket åklagaren vet redan om. Alltså, jag har ju redan sagt det där stämmer lite med själva taxi, med allt det jag sa i just det föret. Jag var väldigt skärrad, jag var väldigt rädd. Jag var väldigt, själva situationen, jag var rädd. Jag har aldrig blivit misstänkt eller dömd för sådana här saker tidigare. Så, ja. Ja, jag läser lite till här, sist jag ska läsa det för höret. Mohammed tillfrågas vilken bil de skulle köra. Mohammed säger han inte vet om han inte hoppar in i någon bil. Tillfrågas var han träffar hans vänner. Han säger att det var på Bennets väg där de blev stoppade. Tillfrågas hur länge han hade varit på platsen innan polisen stoppade dem. Säger att det inte var så länge, kanske 20 minuter under dessa. Ja. Mohammed säger att han inte var, att det inte var så länge. Kanske 20 minuter. Var inte så länge. Jag citerar ju här så jag läser bara precis. Frågan var ju på platsen innan. Hur länge han var på platsen? Ja, yes. Mohammed säger att det inte var så länge, kanske 20 minuter. Under dessa 20 minuter gjorde de inget särskilt. De tog en cig och snackade. Mohammed kan inte specificera vart de var när de tog en cig. Och sen på nästa sida så är det en fråga. Mohammed tillfrågas om han varit på Hortsväg 10C under måndagen. Mohammed säger nej. Så det jag har läst nu också, är det också ljug eller? Jag har redan sagt det, åklagaren. Ja. Jag har redan sagt allt det jag sa i det förut. Det stämmer inte, åklagaren. Jag vet inte varför jag sa så, helt enkelt. Jag var väldigt rädd. Vad var du rädd för? Nej, men jag var väldigt rädd över själva situationen jag befann mig. Jag har aldrig blivit misstänkt eller dömd för sådana här saker tidigare. Jag var rädd helt enkelt. För polisen eller för medmisstänkta eller för... Jag var rädd över den situationen jag befann mig i. Jag var misstänkt för väldigt grova brott. Ja. Jag har aldrig blivit misstänkt eller dömd för sådana här brott tidigare. Så jag blev rädd såklart. Nästa förhör finns i dialog. Och det börjar på 29.08 och då är det den 8 december. Och då har du försvarare med dig. Och min uppfattning är när man läser igenom hela det förhöret att du svarar inga kommentarer på väldigt mycket, det mesta. Vad är din uppfattning? Ja, det är min uppfattning också. Mm. Men du svarar på någon enstaka fråga, till exempel 29.09, så mot mitten där, så får du frågan var bor du någonstans? Och då svarar du Granviksgatan. Du bor på Granviksgatan, okej, vilket nummer 6? Varför säger du så? Åklagaren, det är som jag sagt tidigare. Det är den adressen jag är skriven på. Jag är van att säga den adressen om en
myndighet frågar eller ja, vad som helst. Så det är därför jag säger den adressen, men ja. Men när bodde du där senast på Granviksgatan? Nej, jag har inte bott på Granviksgatan på väldigt länge. Men varför säger du det? Frågan är bor inte förskriven. Ja, det är som jag säger. Det är naturligt att jag säger den adressen. När någon frågar var jag bor eller ja. Så jag förklarar ju inte hela min livssituation att jag är skriven där men bor där. Jag säger Granviksgatan 6. Men egentligen vid den tidpunkten så är det en uppfattning att du bor på Kornvägen eller? Ja, ja på Kornvägen under det tillfället, ja. Mm. På nästa förhör som är hållet rätt mycket längre fram, den 9 februari, så det finns också dialog. Min uppfattning är att du svarar inte på så mycket i det. Det är företrädesvis tystnad och inga kommentarer. Delar du den uppfattningen? Jag delar den uppfattningen. Men du svarar i och för sig igen på frågan var du bor på sidan 29-23. Var bor du någonstans, Mohammed? Och sen lite längre ner, ja men Granviksgatan 6. Så svarar du det igen. Varför det? Ja, det är samma där åklagaren. Jag säger den adressen. Men jag har rättat till det under mitt nästa förhör. Jag har sagt själva situationen, hur det ligger till, varför jag sa det och var jag bor egentligen. Så jag har redan förklarat min delaktighet i mitt andra förhör åklagaren. Det vet ju också åklagaren om. Jag förstår inte varför åklagaren drar ut på den här saken. I det förhöret så spelas också den här Soraki-filmen, 25K-filmen upp. Och det framgår på sidan 29-40 att den spelas upp. Där det framgår film 1975 spelas upp. Såg du filmen, vi kan spela det igen. Och då besvarar du bara detta med tystnad. Du svarar inte på frågor kring filmen, varför det? Ja, det var min inställning också. Jag kände att jag inte ville svara på några frågor alls. Mm. I det förhöret så ställer de också frågor på sidan 29-36 om fotografiet på routern från den 22 november. Och då väljer du, det är den som finns i telefonen som du nu säger att den har du tagit för att liksom underlätta för dig med wifi och så, som jag fattar det. När du får fråga om det fotot här på 29-36 så svarar du med tystnad. Varför det? Åklagaren, min inställning var att jag inte ville svara på några frågor alls. Jag har rätt att inte behöva svara på frågor om att jag vill. Det är väl absolut min rätt. Men som sagt, jag har förklarat både routern, både filmen, både adressen, allt under mitt nästa förhör. Jag hade ett påkallat förhör innan jag fick ta del av själva förundersökningen. Jag har redan förklarat min delaktighet i detta. Och det vet ju också åklagaren om. Alltså. I det här förhöret så spelas också den här Jungle-filmen upp, eller vapenfilmen. Från lägenheten på sidan 29-42. Det är ju två sekvenser. Det är ju samma inspelning. Men det besvarar också med tystnad. Varför det? Ja, det är samma där åklagaren. Ja, det var min inställning. Jag kände att jag inte ville svara på några frågor alls. Sen är nästa förhör den 19 april. Och då är ju min uppfattning att du bemöter alla frågor med tystnad eller ingen kommentar. Delar du den uppfattningen? Jag delar den uppfattningen som är. Och där får du frågor om massa personer då som förekommer i utredningen på sidan 29-74. Mugrabi, Katab, Samsam, Spit och så vidare. Och så svarar du bara med tystnad. Varför det? Ja, det är samma där också. Jag kände att jag inte ville uttala mig om någonting överhuvudtaget. Så det var min inställning helt enkelt. På nästa sida 29-76 så får du frågor om den röda Volvo Nun 790. Du bemöter frågorna med tystnad. Varför det? Ja, det är samma där åklagaren. Jag kände att jag inte ville uttala mig om någonting överhuvudtaget. Mm. Okej. Okay. Kanske innan vi går till nästa fas kanske jag får... Hur var det nu med det? Nyckeln har du ju fått till dig eller på dig av något misstag. Du vet inte riktigt hur. Är det rätt uppfattat? Det är rätt uppfattat, stämmer. Mm. Och du visste inte att du hade på dig den förrän polisen upptäckte den. Är det så? Det stämmer. Mm. Är det här, ditt femte förhör är påkallat och det är då när du faktiskt pratar lite. Stämmer. Mm. Och det finns också i dialog. Och där pratar du om den här nyckeln. Och då menar jag att det avviker från det du säger idag. Och då är vi på sidan 30,
2014. Och typ det sista stycket där på 2014. För att sätta det i sammanhang, inga kommentarer på gick du därifrån ensam, och det är ungefär samma som idag ju, kan man säga. Du vill inte riktigt prata om andra ju. Hur kommer det sig att du hade nyckeln på dig då? Jag hade nyckeln, det stämmer. Den skulle jag ge till en person därefter. Okej, när du hade fått den nyckeln innan så att säga. Nej, men jag hade ju med mig den som sagt när jag gick ut. Och jag skulle ge den till en person. Hade du fått den samma dag menar du? Hur menar du alltså? Du sa att du hade med dig nyckeln när du gick ut. Jag hade med mig nyckeln. Eller du menar när du lämnade? Jag hade med mig nyckel ut från lägenheten, okej, och den skulle jag ge till en person. Vill du berätta vem du skulle ge den till då? Ingen kommentar. Ja, nej, men när du hade fått nyckeln innan dess då? Jag har inte fått nyckeln innan dess. Som sagt, jag gick ut från lägenheten med nyckeln. Den skulle jag ge till en person, okej, ja. Är det enda gången du har haft nyckel i din ägo? Ja, det är som sagt inte min nyckel, så nej. Så det som skiljer så här är ju att du här verkar mena att du har varit medveten om att du hade med dig nyckeln och att du skulle ge den till en person. Stämmer inte det som du säger till polisen här? Var står det att han hade varit medveten om att han hade med sig nyckeln här? Bara så jag förstår vad åklagaren menar. Ja, eftersom att han skulle ge den till en person därefter. Om han har ett syfte att ge en nyckel till en person så uppfattar åklagaren som att han vet om att han har nyckeln på sig. Så om man får med sig en nyckel med misstag och man då ska ge den till en person så kan inte det vara... Ja, vi ser ju hur man ska tolka det. Men oavsett hur man tolkar det som du säger, så säger du ju inte idag att du skulle ge den till en person därefter, eftersom att du säger jag visste inte ens om att jag hade på mig nyckeln. Och det tycker jag är två helt olika saker. Och det är min uppfattning. Det är din uppfattning. Mm. Jag kan säga så här. Jag har varit väldigt tydlig i mitt för att jag inte kommer uttala mig om någon alls överhuvudtaget. Och då gäller det även den här killen. Sen, när det gäller den här nyckeln, som sagt, jag fick med mig den av misstag. Och på grund av att jag inte kommer uttala mig om någon överhuvudtaget, jag kan ju inte berätta att jag skulle ge den just till den här personen. Men, som sagt, jag fick med mig nyckeln av misstag ut från lägenheten. Jag visste att jag hade den på mig. Jag blev väldigt chockad när polisen hittade den på mig, helt enkelt. Mm. Men, fanns det en person du skulle ge nyckeln till? Ja, som sagt, åklagaren. Jag blev gripen, jag hamnade på arresten, jag var häktad sedan dess. Hur nyckelsituationen hade gått till efter det, det kan jag inte svara på. Men jag hade ju antagligen gett den till den som skulle ha nyckeln. Mm. Det är det jag menar, helt enkelt. Jag vill inte gå in på det helt specifikt, vem jag ska ge den till, var jag ska lämna den och så. Men jag hade nyckeln med mig, det stämmer. Den skulle jag ge till den som skulle ha nyckeln. Mm. Det är inte min nyckel, helt enkelt. Varför säger du inte här när ni pratar om nyckeln att du fick med den av misstag? Ja, åklagaren, jag säger det nu. Vi är ju rätt den här. Här måste jag ju förklara så som det är. Så. Ja, ja. Mm. Och sen så pratar ni om hur du kom till lägenheten. Som du säger att det är till fot så att din släkting bor på Rosengård. Och då får du frågan här, hur kom du till lägenheten? Det här med att du tog taxi och det stämmer inte. Nej, det stämmer inte att jag tagit taxi. Nej, var hade du varit innan du kom till lägenheten? Jag minns inte exakt faktiskt. Jag blev väldigt narkotikapåverkad. Jag drack väldigt mycket. Och jag hade tagit andra saker också. Så ja, sen hur länge jag varit där. Jag menar, när man är påverkad av cannabis. Man har ingen klar tidsuppfattning. Så en halvtimme kan ha varit 3 timmar i mitt huvud. Så jag vet inte exakt. Nej. Till att börja med här så säger du att du vet inte var du varit innan. Idag säger att du var hos en släkting. Vad säger du om det? Det stämmer också, så är det. Min inställning har varit att jag inte vill uttala mig om någon annan överhuvudtaget. Och då gäller det även den här killen och min släkting. Men nu är vi ju i rätten. Här måste jag ju säga som det. Jag tänker inte bli dömd för någonting som jag inte har gjort, helt enkelt. Min inställning var att jag inte kommer uttala mig om någon annan överhuvudtaget i mitt för. Bara prata om mig själv. Och det är därför jag inte har nämnt varken min släkting eller den här killen eller någon annan. Och här i det här förhöret så säger du att du har ingen tidsuppfattning. Så du kan inte säga hur länge du varit i lägenheten. En halvtimme kan ha varit 3 timmar i mitt huvud. Idag är du så pass specifik att du säger att jag kom dit 18:20. Är det för att du har tittat på tidsangivelsen på filmen och tänker att det är en bra tid att säga här i rätten? Eller hur ligger det till? Nej, det stämmer inte, åklagaren. Nej, det. Jag kom dit runt 18:20 och jag vet ju om att när jag kom dit så hände ju allting ganska snabbt. För att jag kom upp dit, såg vapnen och det var ju då jag började filma. Varför är du inte lika specifik i förhöret när du får samma fråga? Men för att jag vill inte att en fråga ska leda till en annan och jag ska vara tvungen att
som sagt uttala mig om någon annan. Och då gäller det även den här killen. Jag har inte velat uttala mig om någon annan överhuvudtaget. Så det är därför jag har sagt så. Men nu är vi ju i rätten. Här måste jag ju säga som det helt enkelt. Mm. Och så är det inte i polisförhör då? Ja, som sagt, min inställning var att jag inte kommer uttala mig om någon annan överhuvudtaget. Både så, och det är ju polisförhöret, ja. Mm. Okej. Okay. Jag tror inte jag har fler frågor. Vi kan prata lite bara om slutförhöret. Där du återgår till att säga inga kommentarer på nästan allt. Delar du den uppfattningen? Nej, jag delar inte den uppfattningen. Jag sa, jag har inte kommenterat saker som gäller andra. Jag har pratat om mig själv. Jag har berättat, förklarat min delaktighet helt enkelt. Och, som sagt, min inställning var att jag inte kommer svara på frågor om andra. Så, jag delar inte den uppfattningen. Jag har svarat på frågan. Om man tittar på slutförhöret då, så har de ju delat upp det med rubriker, vilket är ju bra. Så att ni börjar med att prata om telefonen i vitrinskåpet. Och där får du 30-24. Och där får du ett antal frågor om vitrinskåpet och telefonen, för man har ju hittat vad man tänker är spår från dig. Och då så svarar du ingen kommentar. Varför gör du det? Åklagaren, vad är det du menar då? Alltså, är det själva telefonen som man har hittat ett fingeravtryck på från mig, eller är det DNA som jag sagt ingen kommentar? Jag förstår inte riktigt vad du menar. Ni talar om telefonen. Jag kan läsa en fråga här till exempel. Ja. Mohammed tillfrågas om det är hans telefon. Där säger du, i och för sig Mohammed uppgav att det inte är hans. Han har en telefon och det är den som han hade när han blev gripen. Och det är den enda telefonen han använder. Men sen blir det, vem tillhör telefonen? Ingen kommentar och så vidare. Ja. Är det för att du inte vill prata om andra? Ja, det stämmer bra. Mm. Ja, jag har inga fler frågor just nu, tack. Advokat Appers frågor? Jag har två frågor egentligen. Det första är att ta sikte på det här med förhören. Åklagaren antyder nu att du hade sagt i förhör att du inte var säker på om du hade spelat in filmen snabbt efter att du kom hem. Men har du sagt så i förhör? För du säger nu att den här tidsangivelsen 18.20, det kan du säga därför att du vet att när du kom till lägenheten, då händer allting ganska snabbt. Du ser vapnen, du spelar in den här filmen, och då måste, eftersom att du vet att det var 18.28, så måste du ha kommit strax innan det. Det stämmer. Är det rätt uppfattat? Stämmer, ja. På filmen så röker du någonting. Ja. Är det någonting som du har rullat själv eller? Ja, det är cannabis, det är ingen cigarett. Nej. Har du rullat den i lägenheten? Jag har rullat den i lägenheten. Och det kanske tog några minuter eller? Ja, det stämmer. Okej. Okay. Och på åklagaren lät det nu som att du skulle ha sagt i förhör att du inte visste om du hade spelat in filmen kort efter att du kom hem. Men jag har inte sett att du har sagt något sånt i förhör. Kan det stämma att du inte har sagt så? Ja, det stämmer. Okej, bra. Den andra frågan och sista frågan, det har att göra med den här vapenkillen. Du har ju sagt att det inte är någon av de medtilltalade. Åklagaren har ju läst upp ett ganska stort antal namn under sin sakframställan och pratat om personer som på olika sätt har koppling till den här lägenheten. Har vapenkillens namn nämnts under hennes sakframställan? Ingen kommentar. Okej, inga fler frågor, tack. Advokat Karlberg, någon fråga? Ja, tack. Två frågor. Hej. Jag tror att du nämnde, du förrätt mig om jag är fel, att ni använder, att det används varandras telefoner. Ja, det stämmer. Det stämmer, okej. Yes. Innefattar det även applikationer och dylikt? Ja, det stämmer. Ja. Sista fråga. Jag tror att jag var inne på det på sidan 1068 i förundersökningsprotokollet. Jag har inte möjlighet att ta upp det, men det kanske inte är helt nödvändigt heller. Men det ser ut som, jag vet inte om någon analytiker, det ser ut som att det är ett missat snabbsamtal, om man kan uttrycka det så, 1937 från ett konto då som påstås tillhöra Isak. Mm. Så min fråga är väl så här egentligen. Kan det vara så att ni inte är tillsammans vid den tidpunkten, Louise? Jag kan säga så här. När jag kom till lägenheten så var det bara jag och den killen.
Sen när Isak kom dit, det får Isak svara på så, men... Jag förstår, jag ställer frågan i alla fall. Tack. Om jag får vara för snabb att berätta, det var... när jag var 68. Den tiden. Advokat Nilsson, någon fråga? Inga frågor, tack. Advokat Avarshadi, någon fråga? Inga fråga. Bara en fråga där, för vi har ju pratat om väldigt många olika telefoner med anledning av advokat Karlbergs fråga. Så sa du att vi har lånat varandras eller använt varandras telefoner. Det har ju talats om väldigt många telefoner. Vill du berätta någonting om vilka telefoner som det syftade på, Mohammed? Nej, men det är ju telefoner som har framkommit i utredningen. Jag menar, min telefon vet jag som sagt till exempel att det är vänner som har lånat den, loggat in på Snapchat. Jag har lånat andra vänners telefoner som, och som sagt ringt. Och det är ju för att från min telefon, jag kan ju inte ringa från min telefon, den är ju låst. Så jag har ju använt som sagt andras telefoner för att ringa till exempel, ja, bland annat. Och det är andras generellt, inte bara andras som är här inne utan andras... Andras generellt, stämmer ju. Ja. Någon ytterligare fråga från någon? Ja, två saker. Till början med, så, vi har ju mycket telefonlistor och på 6166 så har vi ju mycket telefontrafik och vi har inte anträffat något nummer i den luren som den luren har haft kontakt med som vi kan koppla till dig. Eller någon anhörig till dig eller så. Du får gärna berätta om du har använt den luren som tillhör Elmo Grabi. Vem menar du att du i så fall har haft kontakt med? Jag har haft kontakt med personer som har ett telefonnummer som inte kan kopplas till dem helt enkelt. Okej, okay. I så fall. Mm. Och sen när det gäller Kornvägen så kan jag säga vad utredningens uppfattning är. Så får vi se om åklagaren kan bevisa det. Men min uppfattning är att... Daniela började hyra den lägenheten först efter det att du blev häktad och att hon hade den tillsammans med sin tjejkompis. Vad säger du om det? Ja, åklagaren, jag vet inte varför hon har sagt så, men det där stämmer inte. Jag har redan sagt detta till polisen. De har kunnat bekräfta de här uppgifterna väldigt enkelt genom att kolla kameror i trappan till lägenheten. Jag var ju där dagarna innan jag blev gripen. Polisen vet detta. Polisen har kunnat bekräfta de här uppgifterna. Polisen har inte valt att göra det. Jag vet inte varför. Jag kan inte svara på den frågan. Men faktum är att jag bor där. Var det ett förstahandskontrakt eller var det i andra hand? Nej, det var i andra handskontrakt. Och vem hade förstahandskontraktet? Nej, det kan jag inte svara på som sagt. Det är min tjej som har fixat det och hon som har fixat det och träffat den personen som handlade om det helt enkelt. Ja. Okej, okay, tack. Varann leder det? Någon ytterligare fråga från någon? Nej, tack. Primecrime.se Då är förhöret slut, Mohammed.